Podden. Välkommen till gravidvecka 23. Jag heter Nathalie och välkommen förresten till morgonpromenaden. Den är helig. Idag tänkte jag prata med er lite om första trimestern. Jag tänkte prata om det som hände i min kropp och vad jag snacksade, för jag snacksade så mycket. Jag kommer också berätta för er liksom lite vad som hände, hur det var lite med mig och min partner, för att det var liksom, det var lite, alltså allting var så förvirrat och konstigt och det var inte alls som jag trodde första trimestern. Men vi ska gå igenom allt det där. Och sen måste jag också berätta vad som händer just nu i vecka 23. För att det händer så mycket i min kropp och min knopp, det är som att jag har insett massa saker och jag vill dra med er på den resan. Men nu ska jag återvända hem. Och jag tänker att ni så länge faktiskt ska få kolla på min båthelg lite snabbt. För den var väldigt, väldigt mysig. Okej? Okay? Kolla på den så ses vi hemma. Okej, älsklingar. Det är dags att lasta vår båt. Alltid så himla mycket grejer. Men det är mat, varma kläder, snacks och så vidare. Det här är ett hemligt ställe men jag tycker det är så mysigt. Här brukar vi lägga till. Det är så bra liksom, för då kan man sitta på klipporna där nere och mysa. Och solen går ner typ där någonstans. Så det blir perfect om det är evening. Ja, då var det dags att laga lite mat. Fille, löken är fixad. Fint, bra. Gappa stort. Gappa. Oj. Oh, yeah. God morgon från båten. Det är ljust här inne. Okej, kolla nu. Där ska en liten mobil hänga och där kan en bebis vara. Tänkte det här är perfekt för mina kompisar som precis har fått barn. Och sen så, och då kan de sitta här nere och byta blöja. Där tänkte jag. Så mysigt. Och så tänkte jag, det här är ju bra övning för mig som ska få kids. Åh gud, det här är så fint. Hitta på loppis. Kolla, så här kommer bebisen uppleva då själva blöjbytet. Hej lilla bebis, ska vi byta din lilla blöja? Har du bajsat? Ja, nu ska mamma hjälpa dig. Hoppas ni gillade båtis. Vi ska hänga där en hel del i sommar. Då ska ni få se alla smarta funktioner och lite mer förstå hur hela båten ser ut. För den är så mysig. Men nu ska vi snacka första trimestern. Allting började med att jag tog min snippa och gick och kissade på exakt det här graviditetstestet. Ser ni? 2 solklara streck. Och jag blev superglad. Men också så här förvirrad. Alltså jag vågade knappt tro på att det här var sant. Läkaren hade sagt till mig att dina chanser ser verkligen dåliga ut. Och jag hade ju precis slutat blöda efter mitt missfall. Så jag var glad, men jag märkte ganska snabbt att människor i min omgivning, de sörjde ju fortfarande mitt missfall. Och de var väldigt rädda för att vara glada med mig. Och många sa så här: alltså jag är jätteglad men jag vill inte säga grattis, vi ska inte fira fram till vecka 12, så tycker jag bara att vi håller oss lågt liksom. Så fram till vecka 12 så var jag glad typ för mig själv. Och det var faktiskt väldigt ensamt och jobbigt. Det ledde till ganska mycket tension mellan mig och min kille. För jag var typ så här: hallå, är inte du glad? Han bara, jo jag är glad men jag är livrädd. Och jag var typ så här: men hallå, visa att du är glad för jag är glad. Och han bara, men jag är glad, det syns bara inte. Han är ju liksom lite mer lågmäld. Jag är ju väldigt explosiv. Och min filosofi, det är att vara glad 100% och sen bli ledsen 100%. För att när jag är glad, då fyller jag på med energi och kärlek och kraft. Så att jag sen ska eventuellt kunna bli ledsen. Vissa tycker att fallet blir högre om man är glad för någonting. Men jag tycker tvärtom. Jag vill känna alla känslor fullt ut. Och jag hade faktiskt aldrig reflekterat över att jag tänkte så förut. Men det blev så svart på vitt nu att jag måste få vara glad. För att om jag ska sörja, då ska jag också sörja ordentligt. Men alla är såklart olika. Jag upplevde dock att fram till vecka 12 innan alla andra kunde pusta ut, så kände jag mig liksom lite, ja, men jag kände mig typ lite ensam i graviditeten. För att det syns inte, ingen annan är påverkad förutom du egentligen. Det var 3 utmärkande tillstånd i den här första trimestern. Och det första, det var trötthet.
Alltså jag var så trött, jag ville bara sova. Och när jag inte sov, då ville jag bara vila. Så såg mitt liv ut. Alltså innan jag blev gravid, då hade jag så 100 projekt på gång i lägenheten. Kolla, tavelväggen vad skulle bli av. Det skulle vara att gravera på glas, det skulle vara det här, det skulle vara det där, det skulle vara så mycket. Men jag var bara tvungen att flytta ner alla projekt i källaren för att jag hade noll energi att slutföra saker. Och då vill jag bara säga en sak. Det är okej att inte slutföra projekt. Det är okej att vila. När du vilar, då helas din kropp. Då liksom bakar du en bebis. Det finns ingenting fel i att vila. Känn ingen skam över det. Känn inte att du ska producera och vara produktiv och aktiv. Utan vila, det är superviktigt när du är i första trimestern. Så unna dig det så mycket du bara kan. Det som var läskigt med tröttheten, det är att den påminner jättemycket om den tröttheten jag kände under min cancerbehandling. Alltså man blir väldigt trött av cellgifter helt enkelt. Det kallas då fatig. Att man, då var man, alltså jag kunde sova så mycket och ändå var jag så trött. Så det var precis samma sak. Och folk som har varit utbrända, de har också haft den här tröttheten. Så det kan vara lite läskigt att hamna i ett tillstånd där du har varit när du har mått under en tuff tid i livet så att säga. Men jag tycker faktiskt väldigt mycket om att sova och vila så det var ändå okej. Det var okej. Men lite läskigt att slungas tillbaka för att man fick med sig lite andra minnen också från den tiden. Den andra grejen som spökade för mig, det var ju illamåendet. Alltså jag hade en klump här i halsen och det värsta var att jag rapade som en galning. Alltså ni vet, man bara trycker ner luft i lungorna och sen bara rapar ut den. För då får man typ en relief. Man bara, fan vad skönt. Men det är inte så, alltså jag menar, tur att jag och Fille hade varit ihop i 10 år innan jag blev gravid. För att jag kände bara, jag måste få vara fri. Han skrattade ju bara åt de här raparna. Men de kom. Men nu har de gått över, tack och lov. Jag tog i alla fall ingen medicin eller tabletter mot illamåendet. Men det jag dock gjorde var att käka mandlar. Eller knäckebröd. För jag tyckte att det liksom så här, det liksom la lite locket på det här illamåendet. Alltså det här illamåendet, det hörde nästan ihop med nästa åkomma jag drabbades av. Obotlig hunger. Äta. Mat. Och i kombination med att du är trött, det är livsfarligt. För vet ni vad det är? Trött plus hungrig lika med onyttig. Och jag tycker absolut man ska unna sig godis. Alltså unna sig vad man vill. Ben & Jerry's, whatever det du vill ha. Men inte bara, eller jag vill inte det i alla fall. Jag bakade en bebis och jag tänkte såhär, nej men jag vill inte att min bebisskelett ska bestå av Ben & Jerry's. Jag vill att det ska vara så här grönsaker, fibrer, nyttigt. För jag tror ju på matens kraft. Förstår ni? Jag tror på att mat är näring, healing och medicin. Så att det är, jag får inte glömma det. Fast ibland är jag ju bara sugen på snacks jag med. Onyttigt snacks. Men jag tänkte nu tipsa om mina 3 favoritsnacks som går enkelt och snabbt att göra, som också är nyttiga och liksom, det är inga tillsatser eller konstigheter, det är bara riktig mat. Och det är det vi ska försöka få i oss, tycker jag. Snack nummer 1: selleri med hummus. Alltså stjälkselleri. Bild in. Kolla, selleri, det ska du köpa ekologiskt. För att om du inte köper ekologiskt så är det superbesprutat. Och det vill du inte ha in the baby, så att säga. Men det här snackset är så bra för att du kan köpa färdig hummus. Alltså för att orka hålla på. Jag är ju egen, men ni vet, jag är också extrem. Det som är bra är att man tar den här sellerin och hummusen och så äter man. Sellerin får vara sked. Det är asgott, det är massa fibrer, det är massa nyttigheter, det är massa protein. Så ät det. Snack nummer 2: banan med tahini. Tahini är en sesampasta. Gillar ni inte tahini kan ni också ta jordnötssmör. Man kan också ringla lite honung över. Det här är lite sött, det här är lite som godis. Det här är gott. Det är liksom inte kanske superduper nyttigt, men det är i alla fall inte så här tomma kalorier från en godishylla, utan det är faktiskt riktig mat. Så ät det. Sista tipset: go nuts for nuts. Köp nötter i storpack. Inte jordnötter, utan försök hålla er till såna här, vad heter det, valnötter. Och mandlar tycker jag. Mandlar, jag vet inte om jag sa det förut, tyckte jag också hjälpte mot illamående. Bara trycka några mandlar när man mår illa. Den här funkar också. Just det, mot illamående så funkar kanel väldigt bra. Det har jag lärt mig från båten, att om man är åksjuk då ska man äta kanelbullar. Så jag åt ganska mycket kanelbullar också. Det är ju inte så här supernyttigt, men det är supergott. Så det är klart att ni ska unna er kanelbullar. Bums!
Det är gott att äta. Tänk bara på vad ni äter. Men som sagt, man ska unna sig allt. Man ska lyssna på sin egna kropp. Det hoppas jag att du kan. Lyssna på den. Den säger dig vart du är på väg och vad du ska ha. Okej? Okay? Har ni några frågor om min första trimester så ställ dem här nere. Och om ni känner att ni känner någonting annat utöver trötthet, illamående och hunger, så dela gärna det nedanför. För att jag hoppas ju på en graviditet till, så då måste jag ju förbereda mig. Så ni får lära mig. Vecka 23. Hur känns det för Nathalie? Så här, jag måste säga en sak. Alltså jag tycker att det känns så här, boom. Alltså i graviditeten så här, det händer ingenting. Så har man några så här boom, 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 boom. Där det bara plötsligt blir en mage. Plötsligt blir det, man går ut ur en trötthet. Alltså saker förändras och det är så jäkla häftigt. Det jag skulle säga med vecka 23 är att typ förra veckan när jag vaknade på morgonen och bara god morgon världen och lyfte på täcket bara shit, jag är gravid, min mage är så stor, det här är på riktigt. Den här chocken har börjat lägga sig och för några dagar sedan så kände jag för första gången att det bara kom kolsyra och bubbel och glitter i hela mitt bröst. Och jag bara kände, det är en person där inne. Det är en varelse som kommer bli en person. Det är en människa som jag kan visa världen, som jag älskar. Och lära åka båt och vara snäll. Alltså det var en jättehäftig känsla. För att innan har det allting känts så overkligt liksom. Och nu så bara, wow. Jag mår fysiskt bra. Men magen börjar ju faktiskt bli alltså väldigt stor. Och det är så här, det är verkligen, jag får inte på mig några kläder. Alltså jag kan fortfarande inte fatta när jag ser den här bilden. Att det här är min mage. Alltså det är så sjukt. Det är ett mirakel tycker jag. Kära ni, namaste. Tack för att ni har kollat på vecka för vecka tillsammans med Libro och Nathalie Fikas som jag heter på Instagram där ni ska följa mig. Och sen så ska ni följa den här kanalen också. Prenumerera, det här är ett svårt ord för mig. Men i alla fall, må bäst, nu ska jag jobba.